i Umeå. Det är Björklöven mot AIK. Vinglet igen, nu blir det ytor. Det finns stora ytor för AIK. Ja, vänder bollen framför. Och på returen 1-0. Det är AIK som tar ledningen i matchen. AIK tar ledningen. Sion Nybäck. Så det är en liten, liten fel situation innan. Lägger på kassen, enkelheten. Och sen vinna kampen framför mål. Det som är så viktigt. Och fyra i powerplay. AIK är ju två i boxplay, så att det är ju en härlig leverans i special teams från båda lagen. Här är Fitzgerald och det var direkt! Det är 1-1. Fitzgerald. Det tog inte många sekunder i powerplay. Lundström ser ingenting. Otagbar. Det var inte bara skåren så. Skymningen. Grinnar lite illa när han sätter sig på bänken. Rockwood. Bra yta. Titta här för Junge! Just den där duen har ju pratats om också, att vem ska hitta passningarna till Jünger? Rockwood. Mikkel vill bara lyfta undan för att få lite andrum. Jusola. Och det är mål! Det är 2-2! Ingen skymning, fri sikt på blå. Ser ut som att det ska bli en styrning, men... Den fladdrar ju till lite grann, men... Verkar... För första gången i så fall. Här kommer avslutet! Gary Fitzgerald! Andra målet i matchen! Verkligen, återigen det powerplayet som är väldigt, väldigt bra. Han hittar en position här. Rätt över och sen är slagskottet och jobbet framför mål. Jakten på kvittering, halva tredje kvar. Fitzgerald. Ja, bra lirat, kolla här på Fortier! Men som sagt, Fitzgerald, hur han bestämmer tempot i stamfartspel här. Dra ner tempot, hittar en yta där. Och sen den här dragen. Skickar undan, nu blir jobbet Rockwood. Ska Bengtsson få göra mål i comebacken? Bengtsson, ja, han spelar. Det var ju faktiskt schysst gjort. Vinner de inne, vinner kampen nerifrån. Bengtsson som kämpar och sliter här och vill ha in den här pucken. Och iskallt och ger tillbaka den där. Han ger mycket spel till det till Magnusson. Dvorsky, ungdomlig entusiasm, ska ta framåt ett AIK. Ja, det kan bli möjligheter igen. Här kommer läge. Ja, det är mål. Men det är kroppen ur här för det här AIK här nu också. Visten får göra sitt första poäng här också. Fin passning över. Hittar den mellan benen. Det är en lagmaskin här. Björklund visar upp med så många skador. Kunna prestera på den höga nivån. Verkligen bra. Ja, Björklund vinner mot AIK. Gör det med 6-2 hemma i Vindpuls Arena.